kvar till start. Där är bilen släppfältet i V75-1. Lovely Godivas lopp. Snabb ut nummer 3. Sahara Fairytale. Här kommer 5 Stylish Hanover. 5 Stylish Hanover till ledningen. Följd av 3 Sahara Fairytale. Först i andra spår. 6 Empty Harmony. Tredje invändigt för favoriten. Nummer 1 Joanna. Som 2 i andra spår. Nummer 4 Moss. Där bakom i tredje utvändigt 11 Chocolatik. Längre ner på innen har vi 4 på innen, 2 Circles. Där bakom 50 invändigt för 9 Twix Voasi. 5 Stylish Hanover kommer till halvarvet på 12,5. Leder med nummer 6 Empty Harmony utvändigt. Rygg på ledaren 3 Sahara Fairytale. Andra utvändigt 4 Moss, tredje invändigt 1 Joanna. Tredje utvändigt 11 Chocolatik. Som fjärdes på innerspår, nummer 2 Circles. Fjärde utvändigt för 10 Nikane och där bakom i femte utvändigt nummer 12 Hanky Panky Pagan. Är sist på innerspår 9 Twix Oasi, allra sist på inner nummer 7 Gisela Ås. Varvet på ledande 5 Stylish Hanover, kilometertid 13,4. Strax ut på slutrundan då i Lovely Godivas lopp V75s första avdelning 5 Stylish Hanover leder 6 Empty Harmony finns utvändigt ryckledaren 3 Sahara Fairytale. Där bakom i andra utvändigt 4 Moss som tredje på innerspåret Joanna. Tredje utvändigt för nummer 11 Chocolatik. Följde sin rygg av 10 Rika Neo som nu stöter via tredje spår får med sig 12 Hanky Panky Pagan som tvåa i tredje spår. Samtidigt som ledaren 5 Stylish Hanover kommer för 1500 meter med 6 Empty Harmony på utsidan 1500 efter 14,0. Nummer 5 Stylish Hanover leder när vi strax går in i slutsvängen med 6 Empty Harmony utvändigt fortsatt via 3-2-10 Rika Neo i ryggledaren. Nummer 3 Sahara Fairytale andra utvändigt för 4 Moss som tvåa i tredje spår nummer 12 Hanky Panky Pagan. Vi har om 300 meter ifrån mål med nummer 5 Stylish Hanover i ledningen. 6 Empty Harmony på utsidan där bakom 3 Sahara Fairytale. Inför upplopp 200 meter kvar. Litet grepp i andra spår för 6 Empty Harmony. De kommer invändigt. Allra längst in galopperar 1 Joanna. Nummer 3 Sahara Fairytale utmanare kommer 5 Stylish Hanover tillbaks. Det är 3 hästar i bredd. Målfoto! Diskvalificerad nummer 1, Joanna. Lovely Godivas lopp, femåringslopp för stol. Riktigt hårt i mål, men segrade gjorde nummer 5 Stylish Hanover och Björn Bok. Före 6 Empty Harmony, Peter Untersteiner och 3 Sahara Fairytale, Duffy Cordini, ordningsföljd 5-6-3. Segrande Stylish Hanover är uppfödd av Hanover Shoe Farms Incorporated USA, ägd av AB Örebro Rörmontage med flera, tränad av Lars Friberg från Örebro och körd av Björn Bo. Vi hälsar hela kretsen kring Stylish Hanover välkomna fram till vinnarskapet.
Ja, vi fick en seger till Örebro genom Stylish Hanover och Björn Goop i Lovely Godivas lopp. Här står Marlene Hammargren som var Lovely Godivas ständiga följeslagare. Men du, nu finns hon inte längre. Hon är på de evigt gröna ängarna. Ja, hon är ju det. Hur minns du henne bäst då? Ja, men det var väl min bästa kompis i många år. Vad gjorde ni då tillsammans förutom att träna där? Ja, men vi umgicks ju varje dag i princip i de åren jag skötte henne, så att ja, det var en skitbra kompis. Ja, det var det. Ni hade kul tillsammans. Mycket turné. Ja, jag fick ju åka till Frankrike och lära mig älska det landet, så att ja. Du saknar inte hästskötarlivet då? Jo, den här årstiden saknar jag det jättemycket. Jag gärna vill sitta ute och köra häst nu då. Ja, men tänk bara sitta ute i skogen och filosofera och underbart. Underbart väder, och vi ska se om segrarna är på ingång. Här kanske några ägare kommer i alla fall. Örebro Rörmontage med flera, gratulerar! Vi får tacka så hemskt mycket. Är ni i chock eller glädjerus eller? Båda delarna tror jag faktiskt. Det är helt tokigt kul. Tokigt kul. Ja, härligt. Vad är ni för gäng då som äger Stylish Hanover? Vi är ett gäng bastubadare som beslöt att vi skulle köpa häst. Jaha, det kom ni på i bastun då? Absolut. Och nu får ni stå här i 250 000 kronor. Det här var väl hennes riktiga genomslag, va? Absolut, det tror jag. Absolut. Ja, det kan inte bli sämre. Det kan bara bli bättre. Det känns så. Nu får ni får njuta nu av den här stunden. Ja, det ska vi verkligen göra. Jag måste ändå också få skicka en hälsning och ett tack till Kajsa, våran skötare, och naturligtvis Lars också som tränar, som har gjort ett kanonjobb i vinter. Jag hade velat haft en kamera på Kajsa under upploppet. Ja, det hade vi också velat se faktiskt. Jag kan inte tänka mig hur det var. Här står Björn Goop och Lars Friberg som är segerherrarna bakom Stylish Hanover. Vi börjar med Lars. De skickar ett beröm till dig och Kajsa. Ja, men vad härligt. Tack. Så sa jag hade väl haft en kamera på er på upploppet, på dig och Kajsa. Ja, kanske mest på Kajsa då. Jag hade inte visat så mycket. Jag är inte riktigt sån. Men visst, det känns inombords. Hon har ju tjänat betydligt mindre än de flesta hästarna i det där loppet. Vad kom ni med för förhoppningar innan? Segerfunderingar såklart, även om jag tyckte att spåret var lite sådär, måste jag säga. Men det där med pengarna är ju lite missvisande, som jag har sagt i några tidningar då, för att de har tjänat pengar i unghetslopp och hon har inte fått vara med där, så att hon hade nog haft i paritet med dem, hon hade fått starta där. När du sitter och tränar henne då, vad är det du känner i tömmarna? Ja, en allround häst. Hon är för jäkla underbar helt enkelt, och hon är lika häftig som man tycker hon ser ut, antar jag, när man tittar på henne. Hur stor är den här segern för dig? Ja, det är den största segern, det är ju penningmässigt. Sen finns det ju segrar som kan ha andra ingredienser, men penningmässigt är det den största. Får du också njuta av det här? Tack så mycket. Björn Goop då, som körde loppet. Hur var Stylish Hanover köra? Hon var jättefin. Jag har kört den en gång tidigare, men det var en helt annorlunda häst idag tycker jag. Hon var bra då också, men idag var mycket, mycket bättre. Och jag var väl själv lite förvånad att vi kunde öppna så bra från start. Som sagt, det var en helt annorlunda häst idag. Visste du att du hade vunnit då? Det var ju ganska tajt där in mot mållinjen. Jag var slagen 100 kvar av Peters häst faktiskt. Han var till och med huvud och hals förbi mig ordentligt. Jag kände att jag var rejält slagen. Men jag visste om att jag hade häst som kommer gå hela vägen till mål. Och Peters häst bröt ut lite grann och jag slog lite på fart. Och då fortsatte min i samma fart och då kom linjen och var förbi igen. Så hur bra var prestationen från henne? Jag tycker att det var, alltså femstjärnigt tycker jag för hennes del. För att hon var en helt annorlunda häst, hon travade perfekt och hon kämpade oerhört ärofullt ända till mållinjen, och det var bra gjort. Hur mår man som travkusk en sån här dag? Strålande sol och fullt med folk. Ja, men det är så här vi önskar att vi alltid kunde få ha det, men vi är glada de stunderna vi har det, och det är otroligt kul det här samarbetet med olympierna och paralympierna, så det här är fantastiskt trevligt alltihop, och ett trevligt engagemang, och hoppas publiken njuter av lika mycket som vi gör. Det tror jag säkert. Stort grattis! Tack så mycket! Stylish Hanover och Björn Goop vinner V75:ans första avdelning, och Kajsa som vi pratade om, det är hästens skötare, hon heter Kajsa Friberg och går vid Stylish Hanovers huvud där borta och med den fina lagerkransen på sig. Så vi skickar såklart en grattishälsning även till henne.
Vi hade ju två stycken prisutdelare i det här loppet också. Louise Karlsson och Susanne Gunnarsson. Här har vi tjejer. Välkomna hit. Tack så mycket. Och Susanne, varför hamnade ni på andra sidan här i första loppet? Det var lite tokigt där. Vi skulle ta lite kort och det var en förändring. Och vi är inte så vana med förändringar, vi är äldre. Men sen sprang vi över i alla fall. På tal om ålder. Vi har ett födelsedagsbarn här idag, mina damer och herrar. Louise Karlsson, är det 30 eller är det 40? 40. 40, men ser ut som 30. Så mina damer och herrar, jag tycker vi utbringar fyrfaldigt leve för Louise och leve hipp hipp! Hurra! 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 Stort grattis på födelsedagen. Tackar så mycket. Hur känns det att fylla 30? Det känns otroligt skönt att fylla 30. Ja. Hur firar du med att vara på Olympiatravet och kolla på trav? Ja, det är faktiskt mitt 22 år här, så att, varför inte? Susanne, har du någon vinnare som du kan tipsa om idag? Nej, jag är lite osäker. Det har inte gått riktigt så bra för mig än, så att jag håller nog tyst om det. Ha en trevlig dag, önskar jag er båda. Tack så mycket. Och grattis igen. Tack.